4, 3, 2, 1. Kör! Start vänster 6 till höger 5 minus. Till vänster 4. Höger 4 plus. Vänster 4 plus till höger 5. Öppnar över krön. Till höger 5 över krön. 40, vänster 3 minus. Vänster 3 minus där framme. 50. Höger 4 nyper något till vänster 4 minus. Höger 5. 100 över litet krön. Höger 5 kinks 150. Vänster 5 över lyft 80. Höger 4 minus sten inner. 80 här efter höger 4 minus sten inner. Till vänster 5 öppnar och nyper. 60 höger 3 plus. Höger 3 plus kommer här. Höger 6 till vänster 5, 50. Krön 40. Vänster 3 minus, dike ytter. Vänster 3 minus här, dike ytter. 60. Vänster 3. 60. Höger 4 över krön, förbi lada, dubbelvarning till vänster 5 över lyft, sten ytter, ner 200, vänster här, sten ytter. Höger 2 minus, upp 40. Vänster 3 över krön, förbi vägfält till höger 5 över krön. Vänster 6, 60. Vänster 5, lång nyper något till höger 3 plus. Förbi vägskäl, sten inner, trångt, öppnar och nyper. Förbi vägskäl, öppnar och nyper. Vänster 2 plus, öppnar. Kommer här efter krönet. 40, höger 4, krön omgående, vänster 4 plus 50. Lyft ner till höger 6, 50. Lyft 40, vänster 4 plus 120. Höger 4, upp till vänster 5, upp till vänster 5 igen, 60, vänster 2 omgående, vänster 2 här omgående, höger 3 minus över krön, varning, nyper, nyper gör den här, kinks. 120, vänster 5. Krön till vänster 6 över krön, 50, vänster 4 plus över krön, 50, höger 3 minus över krön, varning, kort öppen höger 1 i vägskäl, kort öppen höger 1 i vägskäl här. Till vänster 6 över krön, till höger 5, till höger 5 minus, vänster 5, halvlång nyper 4 plus och nyper igen 120. Vänster 4 nyper något över lyft till höger 6, 60. Höger 4 öppnar över lite krön och nyper något över krön, 50. Vänster 2 plus öppnar. Nyper något här, sen vänster 2 plus öppnar. Mål 50. Vänster 4 över krön, 60. Mål. Var väl ganska okej, va? Ja då. Det är i alla fall. Men vi kommer bättre oss under dagen. Ja.